Hello there och välkomna till min video. Det är en mobilvideo. Det här är ett spel som om man vill köra en Undertale Genocide Redux, om man inte har spelat. Om man vill sätta sig mot Sans kan man köra det här spelet. Så att vi trycker på start. Ready? Titta, som riktiga bossfighten. Och titta, det här spelet är ganska svårt. Ja, men det är den här attacken. Jag dog. Och så kommer reklam. Just give up, kill, restart. Don't say I didn't worry. Droppat. Fail direkt. Aj. Aj. Aj, jag dog. Titta, det här spelet är svårt. Titta, jag stod still där. Jag stod ju still! Vad? Vad? Igen. Det är där vi tar och testar ett annat Undertale-spel till mobilen. Determination! Så där är ett... Okej. Det blev fel om svårighetsgrad. Yes. Nej, jag vill inte rata gamet. Aj! Men,
Vi startar om spelet så vi kan köra på en enklare svårighetsgrad. Trycker man på hjärtat. Då är man tillfällig. För jag har klarat ut hela det här spelet på tillfällig. Aj. Just det, titta. Det kanske kommer komma några Undertale YouTube-videor om typ mellan 2 eller 4 veckor. Och det är ett kanske jag säger om det. För det är inte säkert att jag kommer köpa Undertale. För tittar jag kommer kanske köpa Undertale Collector's Edition idag. Alltså titta, den här bossfighten, den är värre än Omega Flower. Eller den är typ som en snäll version av Omega Flower. Okej, titta, den här, det är bara att spam och klicka. För nu hör ni, det är Omega Flower. Det är your best nightmare i bakgrunden. Och den är dryg. Okej, nu blir det Ascore här. Kör upp Ascore. Vänta, jag tror att det här, den här låten är final. Ja, det här är final. Den här låten. Nu blir det Sans Attack. Aj. För att nu kommer... Caster Blasters. Och titta, jag har tips på den här attacken. Håll dig alltid i hörnet. För att då blir du inte skadad av Caster Blasterna. De går aldrig längst ut i hörnet. Wow! Save! Okej, titta. Nu har jag kommit till... Fas 2. Det här är heaven. Det här, den här låten, det är final. Alltså, de har failat med den här spriten. Final. Du. Aj. Ja. Ja. Nu är det Cora som måste göra det. Kan väl inte kasta en kniv rakt i arslet på mig. Ja, men. Sluta kasta machetes i ansiktet på mig. Nej, men sluta gaster. Med din lilla hand. Okej.
Integrity. Är det som attackerar nu? För att jag tror att det här... För den här attacken då är det själarna som attackerar. Nu kommer Justice. Och den här attacken känner jag igen. Det här är från Sans. Men nu ska jag snurra runt. Aj. They go too fast. Okej, nu blir det Kindness, tror jag han är. Som riktiga namn är Noah. Aj. Hittar du en liten fun fact om Kindness? Han heter egentligen Noah. Han är flowy. Den här attacken är omöjlig att undvika ibland. Men nu kommer Kara. Sluta kasta knivar. Som har en oklar bana. Titta där. Sluta gaster nu då. Titta du, det här spelet är svårt. Yes, nu kommer Justice. Och så åt andra hållet. Okej, Noah. Kommer du med din hoppla pan? Pan är bästa vapnet i PUBG. Fast det är någon ens som spelar PUBG. Okej, nu har fortfarande failat med den här spriten. Vi är i Hotland. Kolla vem som är här. Hej, hej allihopa. Hej, hej Gaster. Titta, det här är nog första fangame Gaster spriten som har en rock på sig. Tror jag. Va? Varför står Sans sådär? Shit. Fast det får vara allt för den här videon. Hejdå.